Det här ser lite mer hotfullt ut tycker jag. Här har vi ju då flera poliser som griper en person. Och vi vet ju inte alls om just den här personen är inblandad i den här förmodade terrorattacken eller om det bara är en person som har betett sig på ett sätt som gör att polisen blir misstänksam. Mm. Och generellt sett kan vi säga, det är ju, även om det är dramatiska bilder här, det här är en exceptionell situation. Alla nyfikna, alla som tror sig kunna tycka att det är intressant att ta sig till Stockholms innerstad, nej, håll er hemma. Kommunikationerna är avstängda för att det behövs. Det är en historiskt ögonblick vi just nu skådar i Sverige. Flera människor är döda på grund av ett terroristattentat. Polisen måste få sköta sitt jobb. Blåljuspersonal måste kunna ta sig fram. Sjukhusen måste kunna arbeta. Inga rykten eller andra uppgifter och practical jokes eller sånt där, för att allting kommer tas på allvar. Mm. I det här ögonblicket så är det bara för folk att helt enkelt lyda myndigheternas uppmaning och försöka lugnt och stilla hålla sig där de är. Och inte tillfredsställa sin nyfikenhet och ge sig in i stan. Vi ser här just nu en stillbild på det gripande som ska ha gjorts. Man ser alltså polis som sätter handfängsel på en person, en man ser ut som. Och det här ska ha skett på Olof Palmes gata i Stockholm. Polisen ville tidigare inte bekräfta att ett gripande hade skett, men statsministern sa det, Johan. Jo, men samtidigt får vi måste vara medvetna om att polisen just nu, är det någon som beter sig, som inte lyder eller som beter sig irrationellt, så griper man den personen. Det är ett sånt läge. Och jag tycker, man tittar på den här bilden, det ser inte riktigt ut som att det är hotläget nummer ett. Det ser lite för lugnt ut för att det skulle kunna vara den misstänkta terroristen, tycker jag i alla fall. Mm. Så att vi ska veta om att en person har gripits, ja. Det kommer att gripas fler personer, skulle jag säga. Jag skulle också vilja säga att det kommer att utrymmas fler platser. Minsta lilla hot, minsta lilla rykte, minsta lilla uppgift kommer